Hej och välkommen! Hejsan, hejsan! Och vet du vad det är för dag idag? Jajamän! Nyårsafton, och här sitter vi! Det gör vi, tillsammans med er! Ja, vi får tacka för att ni drar igång YouTube så här 11:30, mitt i natten. Snart är tolvslaget och ett nytt år. Ja, det börjar bli sent. Det gör det. Mm-hmm. Men den som väntar på något gott väntar på raketer. Jajamän. Skumpa. Och då ska vi se. Sista, är det någon årskrönika eller vad gör vi idag? Man skulle kunna tro att det är årskrönika idag, men det kommer bli lite konserter. Ja, just det. För årskrönika sen, det blir på den här DVD:n. Mm. Ja. Men då tycker jag faktiskt att vi börjar titta på de här två konserterna. Det kör vi på. Jubileumskonserten med Björn Marchetta. Och julkonserten med Linda, Daniel, Ulf, Henrik, Mats Norman ledde hela körgänget. Det var två körer, tror jag. Mm. Kolla, får ni se. Än har jag rymd att sträcka mig mot och att bryta mig över. Ännu innan mig en vacker väg krävs med ord att sluta sig över. Mitt hjärtas ensamhet, än har jag allt jag behöver. Vad bra det här var. Vilken bra konsert. Och klockan närmar sig 12. Mm. Och det var skönsjungande musik på de båda. Och fullsatte kyrkan på båda. Ja. Helt makalöst. Apropå och fler borde åka ut. Mm. Visst hade vi besök av landsbygdsnämnden. Det stämmer, ja. Jag var med på ett sånt möte, minns jag. Mm. Och jag tyckte mig se dig där. Vi kollar på demma. Vi kör. Det gör vi. Det vi har startat med, det är att
jobba fram ett förslag på ett landsbygdsprogram. Anledningen till detta är att vi ser att vi behöver ha någon form av struktur i det arbete som vi ska göra framöver. Ta med oss tekniken de sista stegen. Till den här lilla mottagningsenheten ska ni rikta era sändare. Och så ska ni då göra ett val. Men jag tycker att vi har haft väldigt mycket bra inspel här. Och det är roligt att höra, för alla är så otroligt engagerade och diskuterar. Och det här lovar ju väldigt gott för framtiden också. Därför det är ju så här vi måste jobba. Vi måste utifrån nämnden och bolla idéer för att ta med oss tillbaka in till liksom kommunens organisation. Och ni måste också veta att ni kan liksom spela in frågorna till oss. Om vi tittar på de här kriterierna jag hade för när vi då sökte pengarna, så var det stärka lokal identitet. Och där har vi verkligen, tycker vi själva i alla fall, ni får granska oss sen eller ställa frågor sen. Utifrån medialt så har vi haft alla lokalmedier, även delar av riksmedia, hälsade på hemma i bygden. Vilket party! Leve konungen. Leve konungen. Snart är Fredrik Lier. Det ska bli skojigt. Ja. Men avslutningsbilderna var inte från församlingshemmet. Nej, utan det var från rådhuset. Ja, just ja. Har vi något mer att erbjuda? Eller är det dags att skjuta raketer? Jag är lite sugen på. Det har ju varit fotbollsgala. Ja. Var du i Globen? Nej, i Örebro. Jaha, jag tror du skulle få se Zlatan. Örebro, där var jag. Sportklubben fick pris för att de vann serie och Lennart var utomlands, men var du där? Bygde-TV var där. Ja, det här är inte jag sett. Nej du. Det här blir spännande. Det blir spännande, så kolla här. Det känns underbart. Det känns otroligt trevligt att ta emot det här priset. Så värdigt på en sån gala som den här. Hjälpande, vars också, seriesegare! De här är inte gjorda i bygden. Nej. Och ingen kvalitet på det där. Ja, men nu må det väl ändå vara fyrverkeri. Nej. Vi måste ju fira in det nya året med stil. Förstår jag vad du gjorde hos Barbro. Mm-hmm. Vi ska inte glömma bort, vi har ju en utlottning, alla som har köpt de här byggde TV-presentkorten. Precis. Här ska du få dra en vinnare på nyårsafton nu. Sen kommer det dras den 25 varje månad. Oh. Och så blir januari och rullar upp till nästa års december. Mm. 13 utlottningar. Här i ligger alla som har beställt byggde TV2 den andra sommaren. Och du ska dra en vinnare. Som vinner en nyårsskink från Coop Forum, när den är skänkt av. Och nu så ska du få läsa vem rör om ordentligt. Och så tar du upp en vinnare och visar in i kameran där. Av alla dessa. Leif Ekman! Grattis! Min bästa radioröst. Leif! Bra jobbat Leif Ekman! Det här kommer bli gott. Då så. Från oss alla. Till er alla, ett riktigt gott nytt år. Ja, skål på den. Skål. Icke part. Det hade Barbro gjort bra.